Tredje träningsmatchen avklarad. Första segern kom idag och ditt första mål för året. Hur kändes det där ute idag? Ja, men det kändes bra. Vi har haft två bra träningsmatcher innan där vi inte fått resultat med oss, men spelet har varit ganska bra. Idag tycker vi snäpper upp den nivå till. Vi har ett väldigt bra eget spel i första halvlek där vi dominerar matchbilden och skapar ner chanser och leder med 2-0 i halvlek. Tycker vi går ut i andra halvlek och fortfarande stabila, bibehåller vårt egna spel, gör lite byte och ändå blir det lika bra. Vi fortsätter hålla den i laget. Sen blir det tufft sista kvarten, 20 minuter, det börjar regna ordentligt och vinden i motvind där, så vi kommer inte riktigt ur deras press kan man väl säga, men det var inte så jättefarligt och vi hade några chanser till. Så över 90 minuter tycker jag vi är väldigt stabil och snäpper upp det ett snäpp till från de andra två matcherna. Och du gör 90 minuter. Hur känns din kropp just nu? Nej, men det känns bra faktiskt. Det är kul att köra redan 90 minuter efter två träningsmatcher. Och jag tycker det är utspelade matcher. Hellre matcher än träningar. Så det känns väldigt bra att få känna på kroppen. Och jag känner mig mycket piggare nu än vad jag kanske gjorde under hela höstsäsongen när jag kom hem efter VM. Så jag ser verkligen fram emot den här säsongen. Hur viktigt är det för dig att spela 90 nu under försäsongen för att vara fräsch även till landslagslägret till mars? Nej, men det är jätteviktigt att få de här 90 minuterna och samtidigt bygger vi ihop en grupp här nu och vi har kört runt väldigt bra på de här tre matcherna och PO har ju sagt att vi ska köra runt på rätt så mycket under hela februari för att testa olika typer av spelare på olika positioner och tycker att vi ser redan nu att vi vet hur vi vill spela, vi vet hur vi vill agera både offensivt och defensivt. Så vi har mycket positivt om matchen vi kan bygga vidare på. Sen finns det vissa saker som där vi kan snäppa upp lite till. Ibland kommer vi lite fel på det i pressspelet och lite slav emellanåt. Men det är sånt som är på en försäsong och vi har ett antal veckor på oss och jag slipar på det så det blir 100%. Skulle du säga att det ser bättre ut än du trodde att det skulle se ut vid denna tiden? Absolut, utan tvekan. Jag har varit med många försäsonger där man är rätt frustrerad efter matcherna när man inte får någonting att stämma. Men det är väl också en trygghet att vi fick mer eller mindre behålla hela truppen från förra året. Och vi har förstärkt lite med Fana då och Johan Persson som kommit tillbaka efter en lång skada för honom och kommit in och gjort det jättebra. Och sen några testspelare som bara har testat och gjort det bra. Och Wandersson som var mer eller mindre skadad hela förra hösten och idag tycker jag han gör en fantastisk match på sin kanske rätta position och många andra som gjorde det väldigt bra ifrån sig idag. Så jag är väldigt positiv, men vi ska inte vara nöjda nu, vi måste träna stenhårt här nu de här veckorna vi har kvar och bygga vidare på det som har varit bra och slipa på det som kanske har varit lite mindre bra. Till sist, du nämnde Johan Persson. Hur överraskad är du över att det första han gör när han kommer in i sin comeback är lite tackla? Ja, det är så fantastiskt att säga. Men det är något som vi är lite dåliga på emellanåt. Att vi är lite mässiga kan man väl säga kanske i närkampsspelet. Och så har vi en sån som Johan som du säger kommer att inte spela ett match på hur länge som är. Sen börjar han göra en jätteglid tackling direkt. Så det är fantastiskt att säga. Han är otroligt duktig på fotbollsspelare och på en bra människa. Och han är den här spelaren som går in i hårt i närkamparna både på träningarna och i match. Och det är något som vi kanske ska slipa på och bli lite bättre på. Så det känns väldigt bra att gå in och se när han dominerar direkt i duellspelet.